video på YouTube. Dette har vi ikke prøvd oss før. Jeg fjeser nok via Facebook på sistene. Det alt veldig stortlagere fjes. For jeg kan bli ord og gjøre noe annet det daglig som jeg gjør. Kanskje jeg gjør i Havnina. Jeg kjøtter på atten. Slapper jeg av den litt. Norrøna han kommer her. Noen biler og campingvogner stod her i hjørnet da jeg gikk forbi. Stått litt at greie så flott for han skipet før. Her har man haft noen gode løtene på. Det är det mat jag har begynt en ferie på aldrig själv, samma för bilen. Och för koppljor. Kommer ner i fel. Här har inte skundat sig till dem bor. Jag kan bara njöta lötterna. Tänkandes av vägen. Jag hade prövat zooma, jag vet inte om det räcker ju. Där kan man eisini göra. Kört mer på en YouTube-sida för flera år sedan. Hon har sprött navn flera för. Och jag har ätlaði drone och det har vi kanske fötterna. Jag vet inte. Allt det som är bara så all around för fjäs. Det är inte bestämt som jag tror jag har en kanal till. Jag vet inte så jobbig nu, det heter inte på snart listesteg man inte. Men det är bara en rönt, så jag vet inte det är. En rönt så väldigt känt det här ute. Så allt på sig gott la ringt laka där. Det är så. Fantastiskt en stor fälg kan snurra runt. Nu är så tunnhyllan nere i han montelsättna skipen. Det är löta stand och sucha. Norrøna vi i Jåsnen. Flera man har skiplik vi. Att fyra på en läsning. Det var annan. Tinkandes här. Tittar sig nu att efter. Det är att. Och jag får bara ganka. I nästa tur.
Så Vónandi hún við snöggljós. Rækir upp í Stórstæsni. Skjúla frá 2006 til 2009. Það brindur að sprangja í dámar. Þá hildi nokkar yfir men er det nok ikke siden da. Det kommer inn her. Tingarnes er høy i herrene sida, leggur der. Sjófólk yfir hafa. Då var man över av Nederland. Como aquele falso tanka på byen. Men Hetta blir ikke redigeret, Hetta blir rått som det er. För att man ser vad det är för lötan.
roligt att det är så spontant. Får på en spacertur där väl. Kräcka sin driver, hit till baten så det. Viska och Norrøna skulle komma akkurat jag blir inte ganga in vid natten. Så jag inte tänka på. Och nu blir vi en løtu meðan leggur. Vi Norrøna film. Det som tränar för dygnet. Allt är Robert McBurness. Ändan och gamla land. Spännande fast. Först tror jag vi är nya. Så krossar bilen och gamla land. Så det snack folk på björnlankor. Allt är vi fänner under. Krossar för land. Det går kajen i det gång till arbetsgästerna. Kranarna till sjörar ute. Alla fyra så färgna som ligger här. Det ligger stilt för det till oss ska från land. Fyrsta kom land. Welcome to the Faroe Islands. Hetta till ett stort. Att jag inte på live. Så det är inte redigera eller
Hurtur jóve, vistingon, eller näka som helst. Och fingrar komma fyrre, folk kan gå fyrre. Allt är det inte på. Jag tror det ger det. Så ser det ut att spela. Tack för det, akkurat som det. Tack blir det inte det ger det. Kan fortälja sövnatten på en annan mat. Hetta var så Norrøna. Så kommer Havnina vilt. Bilar, farmer, folk, allt som land. Det är förändrat där. Lite som är. Tackar för mig. Kvult. Det blir säkert just att det. Det som är närmare vi tar på live. Det är om man ska inte bruka något orske på att redigera allt annat. Du tek man har på. Man får att bli att redigera och lägga ut under det. Det blir bara lite att slå sig en spelakort. Flyttar upp. Så man helt livet vi är ganska inte lika god. Som man är som när vi är hvis det var mer planlagt. Tack för det, Sofie.